Men har glädjen att stå att vara ordförande för Fri Värld, och vi har idag Anders Åslund som jag tror alla här som följer de frågor som Anders sysslar ju vet vilken kapacitet han har. Från väldigt tidigt var du en av dem som kunde analysera den sovjetiska ekonomins utveckling och betydde väldigt mycket för hur man omvärderade synen på Sovjets förmåga. Och sedan dess har du följt med precisionen skenen av Ryssland och Ukraina, men också på många andra håll i världen och utifrån plattform i Washington och olika think tanks. Det som är temat för Anders bok, det är Russia's crony capitalism, och vi kommer då också in på hela den processen med penningtvätt som har blivit en det låter trivialt att säga en stor fråga, men som har fått en annan dimension bara de sista åren. För att, normalt har vi, när vi talat om penningtvätt, tänkt oss kriminella som har tvättat sina pengar till vita pengar. Eller penningtvätt i bemärkelsen att man skulle undvika skatt. Och Solvalla och den typen av enklare saker. Jag tror att vi idag står inför att penningtvätt har kommit att bli och är i grunden en säkerhetspolitisk utmaning. På samma sätt som vi har desinformation som gjort media till ett slagfält för den maktkamp som ständigt pågår, så kan man säga att banker på motsvarande sätt har blivit ett slagfält för en annan maktbank där penningtvätten spelar en roll, inte bara för att flytta pengar utan också för att påverka säkerhetspolitiskt. För detta har vi inte bara en författare till Russia's crony capitalism, utan också en person som är en av de bästa att introducera oss i detta. Och vår tanke är att vi låter Anders börja, och det är väl än så länge en obestämd tid. Men det som också är poängen här är att vi ska kunna ha ett samtal, och det har varit Anders uttryckliga vilja också. Så att jag ger ordet till dig, och varsågod, och du är hjärtligt välkommen. Tack så mycket, Gunnar. Det är väldigt trevligt att se många här som jag känner igen, så att det är angenämt. Vad jag försöker göra i den här boken är att visa hur Putin har förstört det ryska politiska och ekonomiska systemet. Och man kan summera vad Putin har gjort ekonomiskt i två siffror. Under de första 9 åren så var tillväxten i snitt 7%. Under de senaste 10 åren har det varit 1%. Och det här kan man då inte skylla på global financial crisis eller oljepriser. Det här är systematiskt. Vad är det som har skett? Putin har byggt upp en kleptokrati. Avsikten med det ryska systemet idag är att berika Putin och hans vänner och deras familjer. Och varför göra detta? Så att de kan behålla makten. Så att makten ger pengar, och pengarna gör det möjligt för dem att vidmakthålla makten. Och tillväxt, levnadsstandard, nationen är ingenting som är viktigt. Så på det stora taget vad jag försöker göra, det är att förändra bilden av vad Putin har gjort. Jag talar inte om Putin som person, utan jag talar om Ryssland som det system som han har byggt upp. Och min huvudpoäng är då att det centrala för Putin är KGB, som alla har sagt. Det andra är organiserad brottslighet. Och absolut inte patriotism. Putin bryr sig inte om nationen, utan han bryr sig om sin egen makt. Och det här ger då en helt annan bild utav vad Putin har sysslat med. Och som Gunnar nämnde så koncentrerar jag väldigt mycket på pengarna. Follow the money. Och det centrala här var en liten bok utav Vladimir Milov och Boris Nemtsov. Putin och Gazprom från 2008. Där de visar hur Putins närmaste vänner, Gennady Timchenko, Arkadio Boris Rotenberg och Yuri Kovalchuk, alla sanktionerade av USA, hur de
under åren 2004-2007 tog ut 60 miljarder dollar från Gazprom. Och det här har fortsatt. Så att det här är en oerhörd stöld från staten. Hur går det här till? I huvudsak tre metoder. Det centrala är asset stripping. Man tar över olika företag från Gazprom. Mycket billigt. Och det är byggföretag som bygger Gazproms rörledningar. Det är banker och finansbolag. Det är mediebolag. Och det är petrokemiska bolag. Och det är stålverk. Så att allt det här har man tagit bort från Gazprom. Det är ju i och för sig riktigt. Det här är saker som Gazprom borde sälja. Men de har sålts till mycket låga priser. Och ibland har man gjort transaktioner fram och tillbaks. Så det är en första massiv asset stripping. Och de som har varit mest engagerade i det är just de här fyra personerna jag just namngav. Och det andra de har gjort då är att bygga pipelines. Gazprom har alldeles för mycket pipelines. Och nu vill de bygga ännu mer. Varför? Sberbanks energianalytiker skrev en rapport förra året om varför detta sker. För att Gazproms centrala intresse är att ta hand om the contractors. Timchenko och Rothenberg specifikt som bygger alla dessa pipelines. Med de företag som man har fått för en billig penning från Gazprom. Och sedan ett tredje sätt att få pengar från Gazprom. Det är stock manipulation. När Gazprom omorganiserade sitt ägande 2006 så råkade 6% av aktierna försvinna. Och Milov och Nemtsov antar på goda grunder att de här 6% hamnade hos Putin. Så vad har det här haft för effekter för Gazprom? Gazproms marknadsvärde steg till 369 miljarder dollar i maj 2008. När alla, inklusive mig, trodde att Putin var seriös om att förbättra corporate governance. Följden av detta var att 2008 kom den här broschyren ut. Följden av det var att investerarna insåg att Gazprom är inte intresserad av sina aktieägare utan av sina contractors. Och därefter föll aktievärdet snabbt. Och det har legat nu rätt länge på knappt 60 miljarder dollar. Och ni frågar varför köper folk fortfarande aktier i ett sådant företag? För att det handlas som obligationer. Man får 7% dividend yield, så vilket är rätt högt på att köpa Gazprom-aktier. P-värdet är 3. Så man handlar det inte som en aktie, utan man handlar det som någonting som man får avskattning från. En obligation. Och värdet har alltså fallit 310 miljarder dollar. Då frågan är vad har skett med management? Men CEO har varit Alexej Miller, en juniorassistent till Putin i Sankt Petersburg som har suttit där hela tiden. Och han sitter kvar. Så att jag har svårt att tänka mig något företag som har förlorat 310 miljarder dollar i marknadsvärde. Och ingen har förstört så mycket pengar som Alexej Miller. Men han sitter kvar. För att han tar då hand om de egentliga intressena. Så då kommer man till frågan hur mycket pengar rör det sig om. Ryssland har haft ett ständigt valutautflöde om nästan 40 miljarder dollar per år. Det varierar mycket från år till år. Det mesta var 2008 när det var 200 miljarder dollar. Men det är ett stadigt valutautflöde bara ett par år. 2006-2007 när folk trodde på Putins reformism som det har varit stort inflöde. Och om vi börjar med det här 15 miljarder dollar om året från Gazprom från 2004. Och sedan
förmodar att det här har fortsatt i ungefär samma anda. Och vi har rätt många siffror som visar att det har varit i den stilen. Och sedan förmoda att det är ungefär lika mycket som tas ut från andra. Så rör det sig om 15-25 miljarder dollar om året. Halva valutautflödet ligger på en liten grupp om fem personer. Och vad skulle det här betyda för Putin själv? Det var en av hans juniora partners, Sergej Kolesnikov, som flydde 2010. Problemet var att han ville pensionera sig. Och i den här branschen pensionerar man sig inte. Utan han tvingades lämna landet. Och Kolesnikov har gett mycket långa intervjuer om hur det låg till. Och han berättar att det fanns 32 offshore companies i den del av hans verksamhet där Putin och en av en femte krone till Putin, Nikolaj Shamalov, var engagerade. De ägnar sig framförallt åt medicinsk teknologi. Och vad som fick Kolesnikov att ge sig, det var när 1 miljard dollar utav pengar som var avsända för medicinsk teknologi placerades i Putins mycket vackra slott utanför Sochi. Som då var ett privat slott som byggdes för Putin. Det tyckte han gick lite för långt och lämnade. Så vad Kolesnikov har berättat för oss, det är att i varje av de här 32 offshore-bolagen som Kolesnikov var inblandad i, var det en bestämd andel som gick till Putin, en bestämd andel till Shamalov, den seniora partnern i det, och så var det några få procent som gick till Kolesnikov och någon annan som faktiskt gjorde affärerna. Och mitt antagande är då att hälften av de här pengarna har gått till Putin och hälften till partners. Så att det här skulle ge, om vi multiplicerar 15-25 miljarder dollar gånger 13, så 2006 var när hela maskinen hade kommit igång, så kommer vi upp i 200-320 miljarder dollar. Säg att hälften är Putins, 100-160 miljarder dollar. Det är givetvis åtskilliga antaganden i detta. Men till dessa kommer då Panama Papers. Som Putin förstod var en attack från Hillary Clinton mot honom personligen. Den ryske journalisten Andrei Soldatov har skrivit om detta i sin utomordentligt bra bok The Red Web. Och helt enkelt byggt upp på Putins och hans pressekreterare Dmitri Peskovs offentliga uttalanden. Så vad som kommer fram av detta och även av Russian Forbes som publicerar olika uppfattningar om hur mycket Putins vänner äger. Som de här fyra stora, de värderas bara till 26 miljarder dollar, vilket är alldeles för lite. För man räknar inte med vad som finns offshore. Det här är bara vad de har in i landet. Så har vi då Putins barndomsvänner. Det är fyra stycken av dem som har mer än en halv miljard dollar enligt ryska Forbes. Utav dessa så är det framförallt Sergej Roldugin, en cellist som har vittnat om vilken fin person Putin är och som är gudfar till en av hans döttrar. Roldugin visar sig i Panama-papperna ha mer än 2 miljarder dollar. Så tittar man, var kommer pengarna från? 650 miljoner dollar kommer från en rysk statsbank på Cypern. Och Panama-papperna författare skriver att det förefaller som om Putin-familjen och Rotenberg-familjen använde den här
som en bankomat. Så när de är ute och reser i Europa så behöver de lite pengar för att köpa diverse saker. Och då använder de denna bank. Och pengarna betalas givetvis inte tillbaka. 650 miljoner dollar. 259 miljoner dollar betalades av Suleiman Kerimov. Som sedermera sanktionerats av US Treasury. På grund av att han utnyttjade Roll Dogins tjänster. Man frågar hur mycket säljspel man får för 259 miljoner dollar. Eller kanske handlar om något annat. Så att här ser det ut antingen som en muta eller som någon form av utpressning. Och det intressantaste det är 800 000 dollar. Ett litet belopp som identifieras som kommande från Magnitsky-plundringen. Och så att jag kunde inte förstå det här. Varför skulle Putin bry sig om att ta i så smutsiga pengar? Så jag frågade en mycket rik rysk vän till mig. Som tillhör de cyniska. Så jag frågade, varför tar Putin i detta? Han sa, du förstår inte. Putin är inte en tjuv. En tjuv vill ha så mycket pengar som möjligt. Men Putin är en racketeer. Han vill se till så att han får lite från varje affär. Och det är inte så viktigt hur mycket det är, men det är viktigt att han har kontroll över det hela. Så att vad jag kommer då till en slutsats, det är att vad vi har idag i Ryssland, det är en organiserad brottslig grupp som sitter på toppen. Och de är inte intresserade av landet. De är inte intresserade av folket. Så vi kan se alla de här militära konflikterna som har varit runt Ryssland. De har icke lett till någon utvidgning av Ryssland, bortsett från Krim. Utan tanken är snarare att destabilisera omvärlden. Och det är även Ryssland har nu 420 000 man i nationalgardet. Men bara 270 000 man i armén. Landtrupperna. Vilket visar att Ryssland, Kreml idag, är orienterat mer på att hålla folket under kontroll än att bedriva erövringskrig. Så att det här innebär att vi bör titta på Ryssland på ett annat sätt än vi oftast gör. Vad vi bör vara rädda för är inte att det ska ske något erövringskrig, utan destabilisering. Och här kommer det så att Putin agerar i mina ögon väldigt mycket som i en gammal sovjetisk anekdot. Det är en kolchosbonde vars enda ko dör. Och så får han, som är ofta i ryska historier, så får han önska sig en enda sak. Och då säger han att min grannes ko dör. Så att det är så jag tror att vi bör se på Putin. Som en person som vill att det ska se sämre ut på andra sidan. Så att han inte behöver göra någonting mer för sitt eget folk. Att de ska uppskatta att de har 1% tillväxt och stabilitet politiskt och ekonomiskt. Medan det är ännu värre utomlands. Och att det är på det sättet vi bör se alla den här konstiga hybridkrigföringen som du nämnde, desinformation. Vi har allt möjligt när det gäller val och stöd till både vänstern och högern. Det är inte viktigt vem som vinner, men att det destabiliseras, att det blir stökigt. Fragmentering kanske är lika bra som att extremisterna går bra. Så vad är det som är farligt detta? Det rör sig om oerhörda mängder av anonyma pengar utomlands. Det vanliga uppskattningen av ryska pengar utomlands, som helt enkelt bygger på hur stort är nettokapitalutflödet gånger tiden det har ägt rum. Åtminstone 800 miljarder dollar. Antagandet är att det är nästan ingen avkastning på de här pengarna. För att pengarna går utomlands genom ett antal offshore havens. Cypern, British Virgin Island, Cayman Islands, Wilmington, Delaware och London.
Det är de centrala floderna. Och det här innebär att det finns väldigt mycket pengar ute som kan användas till allt möjligt. Det är förstås inte bara Ryssland. Jag fokuserar på Ryssland. Än mer från Kina. Mycket från Latinamerika. Mycket från Mellanöstern. Så att i mina ögon är det här, de här svarta pengarna, eller mörka pengarna, som finns överallt. Det är den stora faran för vår nationella säkerhet. Om ni ser på val i väst, de är fruktansvärt billiga i förhållande till de här pengarna. Varför inte köpa det? Så vad vi behöver det är då förbjuda anonyma företag. Alla ägare bör, utav signifikanta pengar bör redovisas. Och vi behöver få betydligt bättre kontroll utav money laundering. Det är de två stora sakerna. Tack. Tack så mycket. utav penningtvätt. Så att Europa, som money laundering, vi ser här nu Swedbank och Danske Bank, man vet inte. Och den stora skillnaden här är att i USA så har man betalat oerhörda böter. Så bankerna är sina egna poliser nu, för de vill inte riskera böter. Europeiska banker har betalat väldigt lite böter hittills. Så, och med större böter som säkert kommer nu från USA så kommer man att stärka compliance department. Tack så mycket för denna solskenshistoria. Jag får säga att jag blir rätt nedstämd och det är svårt att liksom greppa detta. Och inte minst eftersom den mängd siffror som är mängdmässigt väldigt stora stiger en över huvudet, och det enklaste man kan säga att det är väldigt mycket pengar, men det är så gigantiska belopp. Det var en sak som du sa, jag tänkte bara några frågor innan vi släpper in för att samtala alla emellan. Du sa att gruppen kring Putin står för hälften av valutautflödet. Det, på något sätt, jag tycker det är en så konkret och fångande grej. Skulle du vilja utveckla vad det innebär, vad det handlar om för belopp? Alltså hälften av valutautflödet från Ryssland är ju signifikant och en mer gripbar. Ja, det är 40 miljarder dollar om året. Mm. Att det är ungefär 20 miljarder dollar om året som ligger där. Och det intressanta är att Sergej Ignatjev, som avgick som centralbankschef i juni 2013, han sa just detta, att en grupp, utan att namnge den, står för hälften av vårt valutautflöde. Ja. Och det var den dag han avgick, så att han tog inga onödiga risker. Men sen pekar du på i boken väldigt mycket, så det är svårt att komma tillbaka till alla frågor också. Men att alltså Putins makt, liksom säga, hans maktstruktur, det är alltså dels den vertikala statsmakten, det är de stora statsföretagen och det är kriminaliteten, och sen är det också pengar utomlands. Och de här med pengarna utomlands ger ju omvärlden en möjlighet att hantera det. Nu pekar du ju på två punkter här, men om du skulle vilja tala om liksom, hur tycker du att det är Sverige men också EU skulle hantera detta? Jag menar, vill du lite grann också utveckla dina två punkter eller kanske rent av några ytterligare punkter? Ja, alltså det centrala det här då. EU har antagit femte anti-money laundering directive i juni förra året. Och detta kräver att alla EU-medlemsstater måste etablera register, offentliga register för alla assets. Och det här är precis vad som behövs. Sverige har redan antagit en sådan lag. Och som det är normalt då, först tar man, måste medlemsländerna anta ett lag inom 2 år och sedan implementera det inom ett par år. Så att Europa är på rätt väg i det här avseendet.
Vad man inte har klarat ut, som då Danske Bank och Swedbank visar, det är att införa ordentlig kontroll av penningtvätt i bankväsendet. Där de europeiska bankerna har varit mycket svagare än de amerikanska bankerna. Jamie Dimon, chefen för JP Morgan, sa 2014 att nu har bankerna i USA betalat 250 miljarder dollar i böter sedan 2008. Vi har inte råd med det här. Vi måste stoppa alla böter. Och han såg då till att bygga upp compliance department ordentligt och se till så att compliance department hade rätt att stoppa alla affärer som de ansåg vara misstänksamma för att man inte skulle hamna i den situationen igen. Och det här måste komma i Europa också. Och sedan i USA så är det FinCEN, Financial Central Enforcement Network, en liten institution inom US Treasury om 350 personer som kontrollerar alltihop och gör det med fruktansvärd effektivitet. Poängen är att de har tillgång till all information. Med moderna datorer och artificial intelligence så kan man kontrollera väldigt mycket med små resurser. Och det gör de. I Europa så är det här fortfarande på nationell grund. ECB inspekterar bankerna men sysslar inte med penningtvätt. Och Danske Bank var då ett praktexempel på hur det inte ska fungera, men dessvärre ofta ser det ut. Danske Bank i Estland är då en bransch utav Danske Bank. Det är inte ett dotterbolag. Därför hade estniska penningtvättsinspektionen ingenting med den att göra. De rapporterade detta till danska bankreglerarna och de brydde sig inte om det. Danske Bank har då tillgångar som är 2,5 gånger så stora som Danmarks BNP. Och Danske Bank hade ett utomordentligt gott rykte. Vem sätter sig på en så stor och fin bank? Ingen. Och det här skedde då år efter år tills det hela exploderar utav utomstående krafter. Så slutsatsen här är att Europa behöver en central EU-institution som har rätt att kontrollera de här flödena som då lätt flyter mellan olika länder på nolltid. Jag vill gärna de svenska bankerna den elogen att de har en jättestram kontroll över allt som kan vara penningtvätt när det gäller äldre damer som ska sätta in pengar. Ja. De har väldigt bra kontroll över mig också. Jag är political exposed person och jag fick från min bank en fråga. Jag ser att du får betalning utomlands ifrån. Jag är Europaparlamentariker så jag tvingas förklara detta för dem efter 15 år som kund i banken. Och har döttrar som inte får lov att utföra verksamheter för, när det gäller transfereringar där de är anställda. Som en sista fråga, med tanke på att liksom den här minutiösa kontrollen som finns på mikronivå, hur kan man, är det medveten vilja, är det korruption eller är det, alltså, det här med Danske Bank har förundrat mig, hur liksom det kan ske, för det är liksom inte så att det är lite besvärligt att följa många transaktioner, utan gigantiskt stora transaktioner som är onaturliga för en sån liten sak. Kan du försöka förklara psykologin bakom detta med tanke på att de bankerna faktiskt följer reglerna till punkt och pricka för vanliga privatpersoner som sådana som jag och många andra? Jag tror väl att det är lite fråga om, jag vet inte, men jag tror att det är att bankerna ser penningtvättskontroll som en väldig byråkrati. Sedan vill de då visa myndigheterna att de har rapporterat vad heter det, suspicious transactions, att de har tillräckligt många. Vi kan se både Swedbank och Danske Bank var det cheferna för Baltikum som blev chief executive. Så att man gjorde karriär på att man gjorde mycket pengar. Att det är lätt att
vad heter det, sila mygg och missa kameler eller vad, hur? Något sånt. Ja, att det är väl väldigt mycket, på grund av att det är väldigt mycket pengar. Och dessutom, det är samma som att man inte åtalar de värsta white collar crimes på grund av att de är så komplicerade. Så att ju mer komplicerat det är, desto större det är, desto svårare är det att se vad det är och komma åt det. Medan de små sakerna är mycket lättare att kolla, och sen vill man väl ha statistik. Jag tror att det är det som, och det måste man komma över. Så att i USA nu så är det bankerna som driver på för att man ska avskaffa anonyma bolag. För bankerna säger helt enkelt, det kostar alldeles för mycket för oss att know your customer. Att kolla var pengarna kommer ifrån. Vi vill att kunderna själva ska tala om vem de är. Och det är alldeles för många anonyma bolag. Det är hundratusentals helt anonyma bolag i USA för att det är tillåtet i den anglosaxiska lagstiftningen. Att göra så. Så att den kontinentala europeiska lagstiftningen är betydligt bättre i det avseendet. När vi tog penningtvättsdirektivet så var UKIP-ledamöterna väldigt mycket emot att man skulle avskaffa anonymiteten. Ja, ordet är fritt. Varsågod, Jan. Vid sidan om Gazprom så finns det ett annat stort energiföretag som heter Lukoil, som också är oligarkstyrt. Vet man någonting om hur de ligger till i det här systemet? De har ju faktiskt ett kontor också här i Stockholm. Lukoil är ju faktiskt ett privat företag. Och det som jag oroar mig mest om Lukoil är att Rosneft, det stora statliga företaget, vill ta kontrollen över Lukoil. Så att Rosneft har du tagit över Jukos först, sedan TNK-BP och sedan Barsneft. Och nästa rätt på menyn anses allmänt vara Lukoil. Så att jag uppfattar Lukoil som ett av de anständiga och fortfarande privata bolagen, genom att det har varit privat och uppbyggt sedan 91-92. Mm. Varsågod. Anders, två frågor. Den första är de här 6-7-8 personerna som du nämnde, de är väl oftast föremål för amerikanska sanktioner, tror jag. Min fråga är, till vilka länder kan de resa utanför Ryssland utan att råka illa ut? Den andra frågan kanske lite vid sidan av det här, din framställning, men jag vill ändå ställa den. Kommer Putin att kunna avgå i sluta sin karriär under i ordnade former, eller kommer det att bli någon form av kaotiskt slut för honom? Så de centrala personerna är då Gennadij Timtjenko, är finsk medborgare. Arkady Rotenberg, Boris Rotenberg, är finsk medborgare och bor i Finland. Och det här är för amerikaner rätt stor. Jag tror han äger en av sportarenorna i Helsingfors. Hans son är mycket framträdande ishockeyspelare. Och så är det Yuri Kovalchuk. Så att Europa har bara sanktionerat Arkady Rotenberg och Yuri Kovalchuk, medan USA har sanktionerat alla fyra. Och Timtjenko tvingades efter att han sanktionerades flytta från Schweiz till Moskva. Så han bor nu i en av de här gamla politbyråvillorna uppe på Sparrbergen, som man kan se ner över Moskva. Och anledningen var att hans kreditkort inte fungerade längre, utan han tvingades gå över till kinesiska UnionPay efter att Mastercard och Visa måste genomföra de amerikanska sanktionerna. Och lyckligtvis för honom så sålde han sin andel i oljehandelsbolaget Kunvor dagen innan till hans svenska partner Torbjörn Törnqvist.
Så att han tvingades då dra sig ut från vissa delar av sina affärer. Jag har inte hört någonting av att de rest, men alltså Boris Rotenberg och Gennady Timchenko får resa i Europa, men de får inte använda amerikanska kreditkort, vilket försvårar rörelsen åtskilligt för dem. Dessvärre har nästan inga av deras tillgångar frusit. Italien frös fastigheter för 36 miljoner dollar som tillhör Arkadi Rotenberg. Men i Tyskland till exempel för ett år sedan upptäckte man fastigheter där prime commercial real estate i Hamburg, Frankfurt, München och Berlin som tillhörde Arkadi Rotenberg för 1 miljard euro. Jag har inte hört någonting om att de resurserna har frusits. I allmänhet ligger de här i 20-30 lager av skalbolag. Så att även intelligence agencies hittar inte vad som är riktigt smutsigt. Så att den bästa källan vi har till det här, det är Panama-papprena som jag visat förbluffande mycket. Alltså Putin, jag tror inte att han kommer att avgå. I Moskva nu talar man om 2024-problemet. För att det är då Putins fjärde term går ut. Och allmänna diskussionen är att Putin vill ha en riktig union med Vitryssland som finns på pappret sedan 99 men inte genomförts. Så att han istället kan bli president för en rysk-vitrysk unionsstat. Men jag tror inte det kommer att gå igenom. Lukashenko är alldeles för smart politiker för att det ska lyckas. Putins system är personligt auktoritärt styre. Så att Putin har ju ingen ideologi egentligen. Så att det är ingen riktig nationalism. Samtidigt som han gör vissa anstrykningar på det så är han inte konsekvent utan gör motsatsen. Till exempel han har flera gånger kommemorerat offren för Stalinrepressionen 1937. Samtidigt som han appellerar till rysk-ortodoxa kyrkan så är han mycket noga att vara god mot judarna. Och när man invigde den stora moskén, nybyggda moskén nu i Moskva, så är Putin förstås där för att visa sin respekt mot muslimerna. Så Putin försöker i det avseendet vara allting för alla. Och så jag tror inte riktigt på Tim Snyders tema i hans bok The Road to Unfreedom, att där han nämner Ivan Iljin kanske ett hundratal gånger. Och som då är den stora rysk nationalistiska tänkaren. Medan Putin har 5 gånger nämnt Iljin offentligt, utan jag ser det mera som, ja, ni vet, talskrivare vill ha med någonting som låter seriöst och då nämner man Iljin. Det ser mera ut som det för mig, en djup tanke. Å andra sidan så menar jag också Gomiljov, som är motsatta typen av nationalism, den eurasiatiska nationalismen. Så jag ser Putin som en cyniker, pragmatiker, opportunist som inte är en riktig nationalist, vilket i och för sig är bra. Skulle du vilja beskriva att Putin var likadan från början som han är nu? Jag tror det. Men att han, säg under hans första period, då var han everything for all people. Och det är väldigt klokt. Det är så man konsoliderar makt. Och se efter sin första period, då har han konsoliderat makten. Så där vi ser vem han verkligen är, det är med konfiskationen av Jukos, arresten av Michail Khodorkovsky. Så att då visar han vem han var. Och ni kan jämföra med Erdogan.
Erdogans bästa period var hans första. Och han gjorde precis samma sak som Putin. Så gör en smart politiker. Först konsoliderar man makten och sedan så gör man allt mer vad man vill. Och nu ser vi när den turkiska politiken är helt galen. För att nu kan Erdogan göra vad han vill, och det är ingenting positivt. Att jag ser det här som ett normalt auktoritärt beteende. Jag höll på att säga good to know, men Margareta Cederfelt, sen Jonas Sander. Tack för föredragningen, Anders. Min fråga handlar om Putin och relationen med de främlingsfientliga partierna i Europa. Vad det är som egentligen är upptingelsen till den, om det inte finns en ideologi hos Putin. Det vill säga nationalismen, då är det någonting annat som finns där. Och vad är syftet? Vad är upptingelsen? Hur yttrar sig detta mer än vad vi tror oss veta? Jag tror att syftet är destabilisering. Och att förstöra väst. Och antidemokratiskt. Så Putin är övertygad mot demokrati. Och man kan säga att det är hans ideologi, men det är jag vill bestämma. Och man kan se att han är ju most at ease när det gäller Mellanösternpolitik. Att där har han personer som han verkligen tycker om, som Mohammed Gaddafi har han, och Saddam Hussein har han upprepade gånger beklagat hur förskräckligt det var att de dödades. Och Assad. Men han kommer väl överens även med iranierna och med saudierna. Så att det är ungefär samma system på varje plats. Så att han tycker om andra auktoritära kleptokrater. Det är vad han mest tycker om. Och problemet är liberal demokrati. Det är vad han tycker mest illa om. Så att vi har ju nu en väldigt intressant motsättning mellan honom och Zelensky. Och inga kan ju vara mer olika än dem. Så vad vi såg nu direkt när Putin delar ut pass, då svarar Zelensky på sin Facebook-sida och säger att ett ryskt pass innebär en rätt att inte tala fritt. Det innebär en rätt att bli arresterad. Medan ett ukrainskt pass innebär en rätt att resa fritt i EU och så vidare. Så att det är det som är den stora motsatsen. Men Putin stödjer ju även den extrema vänstern. Så att allting som stabiliserar och är antidemokratiskt är bra. Ja, man samlar. Ja. Då undrar jag, fanns det redan då tecken på att det skulle bli som det du berättar om nu? Min andra fråga är, kan du själv resa i Ryssland idag? I och för sig kan jag, men jag vet inte om jag skulle vilja alldeles efter att jag publicerat boken. Ja. Men vad det har varit, min poäng när det gäller Ryssland är att det har förändrats oerhört mycket. Den liberala ryska journalisten Arkadij Ostrovskij publicerar här om året en bok som visar detta, hur det har förändrats snabbt. För att jag bodde i Moskva 84-87 som svensk diplomat, och då såg man ju hur hela systemet bara kollapsade. Och det var en kollaps av ideologin som ägde rum. Jag kommer särskilt ihåg sommaren 87, så gick jag på en och tittade på en teaterpjäs som var hur morbid som det kan vara. Det var tre personer som möttes i bårhuset efter att de hade dött. Och berättade varför, diskuterade sinsemellan varför de hade dött. Och hur förskräckligt Sovjetunionen var. Och det var det ena värre än det andra. Utav den här typen av helt morbida pjäser. Men det här bröt oss sönder hela det sovjetiska. Och det här tar tid. Och jag förvånades då över att folk kunde ta allt detta. Och när man grävde upp allting om hur terrorn hade fungerat. Att det var väldigt mycket sanningssägande då. Och det blev ju folk naturligen trötta utav. Och sedan när det gäller systemskiftet då i början på 90-talet. Det fanns ju
en stark ryska regering då i huvudsak var för detta. Men den var inte tillräckligt stark. Det centrala felet var att Jeltsin inte... Två saker. Det ena, han skulle avskaffa KGB. Han delade KGB och sparkade hälften. Det räckte inte. KGB måste avskaffas nästa gång man bygger demokrati. Det andra var att han inte upplöste parlamentet omedelbart hösten 91 när han kunde. Jag tror det var de två centrala felen. Sen är det massa. Det var ett kaos då. Det var oerhört intressant och fritt kaos. Men det var svårt att veta vart det skulle gå. Men det stabiliserades inte tillräckligt snabbt. Därför kunde vare sig demokrati eller ekonomi stabiliseras. Och jag tror att för att Ryssland ska kunna demokratiseras igen så måste den ryska uppfattningen om 90-talet förändras. Och den ryska uppfattningen om Putin-tiden förändras. Så att nu är den folkliga uppfattningen att Putin har kommit med stabilitet och tillväxt. Och man har inte riktigt noterat att tillväxten inte varit där det sista decenniet. Och det här kommer man att upptäcka, men det tar tid. Så jag tror för Ryssland är det bäst att det tar några år så att tänkesättet förändras. För att idag är inte Ryssland moget. Det är hela tiden 10% eller så av ryssarna som är så att säga europeiska liberaler. Som ett stort antal. Och sedan, vad hotet har varit den egentliga frågan. I början på 90-talet så var jag rädda för de gamla statliga företagsdirektörerna. Och de sopades egentligen bort av finanskraschen 98. Från 90, det var organiserad brottslighet, var ett svårt problem då. Man identifierar inte Putin med... organisera brottslighet då. Men till exempel de finska och svenska generalkonsulerna i Sankt Petersburg rapporterade åtskilligt om Putins organiserade brottslighet. Det finns på Riksarkivet här. Och jag tror att Finland har betydligt mer utav det som jag hörde då i början på 90-talet i Sankt Petersburg från de finländska generalkonsulerna. Men man såg inte det som det centrala. Och sedan från 94 så är det oligarkerna som reser. Och sedan med arrestering av Chodorkovskij 2003 så tar Putin slut på oligarkerna. Så hans första period var en balans mellan oligarker och KGB-folk. Och vilket gjorde att liberalerna i den ekonomiska politiken hade mer att säga till än någonsin tidigare eller senare. Så att Putins första period 2000-2004, det var då ekonomin fungerade bäst. Och det var då det juridiska systemet fungerade bäst. Och sedan har det förvärrat. Så att hela tiden är det olika hot. Och det finns många hot. Så att det är inte uppenbart vilket som är det värsta. Men nu vet vi precis vilket det värsta är. Jag kommer ihåg många år sedan diskutera Yegor Gaidar, då för premiärministern, och jag, vad som var värst. Tjuvar eller KGB-officerare. Och jag tyckte att det var bättre med tjuvar och han tyckte det var bättre med KGB-officerare. Men det var det faktiska valet vi hade då. Och det är inget val som man vill göra. Vi gjorde inte det valet, men vi diskuterade. Du nämnde Ukraina. Precis. Och vad skulle du vilja säga om dels med perspektiv på Ryssland 90-talet och dels perspektivet Ryssland och Ukraina idag? Vilka möjligheter ser du för Ukraina att klara sig och utveckla sig i det perspektivet? Därför att alla de här ryska pengarna spelar ju roll även i Ukraina och destabiliserar, förutom det konventionella kriget. Det finns en väldokumenterad historia av Reuters undersökande journalister om att Dmitrij Firtas, en av de två oligarker som var huvudfinansiär bakom president Yanukovych, runt 2010 så fick han från Gazprom Bank en kreditlinje om 11 miljarder dollar. För dessa pengar köpte han gas för ett lågt pris från Gazprom
som man sålde till Ukraina till ett marknadspris. Och på det här gjorde han 3,7 miljarder dollar enligt Reuters. Vad jag hör från hörsägen är att Firtas betalade ungefär en halv miljard dollar till presidentvalskampanjen 2010 för Janukovych, ungefär lika mycket för parlamentsvalet 2012. Så att det är då väldiga pengar. Och Firta sitter nu i Wien där han lever väl, ute på bail på 5 år. USA söker honom för en mindre korruptionshistoria i Indien om bara 20 miljoner dollar. Som ger små pengar för Firtas. Men poängen är att Firtas är ingen affärsman. Han är helt enkelt en rysk agent som opererar med ryska pengar. Och köper då ukrainsk politik för ryska pengar. Och då är man beredd att ställa upp med miljarder dollar från ett statligt företag. Varsågod. Du har ju verkligen lyckats peka på linjen mellan kriminalitet och säkerhetspolitik. Men det finns också i Västeuropa då, och framförallt också i Central- och Östeuropa, andra lite mer formellt oantastliga linjer. Och jag bara undrar om du skulle vilja fundera lite grann kring de argument som används, de drivkrafter som finns och de korrektiv som finns när det gäller just Nord Stream-typ. Ska vi ta en fråga till? Ja. Tack så jättemycket. En intressant uppgift tycker jag det är det här kring den väldigt stora mängden pengar som kretsen kring Putin äger i utlandet. Och du nämnde siffran 320 miljarder dollar. Har du någon känsla för var de pengarna finns? För någon enstaka miljard kan man stoppa undan i små skalbolag i spritägande. Men 320 miljarder dollar blir ett väldigt stort ägande i väst. Vilka länder, vilka branscher och hur ser det här ut? Och är det en stor säkerhetspolitisk risk för väst att ryska ledare kontrollerar så här mycket ägande i väst? Ja, om jag tar det första. Det finns då 8 miljoner pund gavs till Brexit-omröstningen från Aaron Banks. Det är ungefär så mycket som en svensk valrörelse kostar. Och man vet inte ursprunget. Sannolikt kommer det från Ryssland. De pengar som han satte in. Han hade mycket omfattande ryska kontakter. Så att det här är hur viktigt det här är säkerpolitiskt. Var pengarna finns, i huvudsak i 2 länder. USA och Storbritannien. För det är de länder, västländer som har stora finansiella marknader, bra rättssamhälle och tillåter anonyma företag i stor skala. Så att jag tror att en stor fara med Brexit, att Storbritannien blir en organiserad kriminalitetsfinansiering. En kanal. Ja. Och hela Storbritannien. David Cameron lyckas man tvinga att göra någonting åt det efter Panama Papers. Men sen så försvann ju han. Och han höll då ett tal i maj 2016 där han sa att det finns 99 000 fastigheter i Storbritannien vars ägare regeringen inte känner till. Så att vi har då, vad blir det? Det är alltså åtskilliga 100 miljarder dollar som sitter i fastigheter i anonyma bolag i England och mer. Hela Trumps verksamhet är ju att sälja fastigheter till skalbolag, anonyma skalbolag. Och inte fråga var pengarna kommer ifrån. Så en huvuddel av de här pengarna tror du finns kvar i under rysk kontroll. Det är inte så att man har använt större delen av pengarna. Nej. Det har aggregerats. Så att det är 800 miljarder dollar som man uppfattar det totala ryska tillgodohavandet utomlands. Och tanken är då att man ser hur mycket har
gått ut och att man förmodar att det inte är någon avkastning i stort sett på pengarna genom att anonymitet och säkerhet. Så att de här pengarna, om det är riktigt smutsigt, så är det 20-30 lager av skalbolag. Pengarna går normalt först genom Cypern, sedan British Virgin Islands, sen Cayman Islands. Och Cayman Islands är den näst största investeraren i US Securities. Mer än 1,7 triljoner dollar. Efter Japan och men före Kina. Och där är då helt anonyma pengar från Kina, Ryssland, Latinamerika, Mellanöstern och USA. Så att det här är då en jätteproblem det också. När man bor i USA, en miljardär i USA betalar inte mer än 14% skatt. Och det här innebär ju då en oerhörd koncentration. Så att då köper de dyra advokater om de blir stämda. Så att ingen vågar stämma dem. Och de köper sin kongressman. Man får köpa en kongressman, man får inte köpa en enskild röstning. Men så man får inte handla i detalj, men man får handla, ägna sig åt grosshandel när det gäller amerikansk politik. Och när det gäller Nord Stream 2, Schröder har då fått, sitter då som ordförande där. Och Thomas Ilves, för estniska presidenten, brukar tala om the Schröderization of European politics. Det finns åtskilliga tidigare politiker, till exempel Paavo Lipponen i Finland, som är en konsult för Nord Stream. Schröder får officiellt för att vara ordförande i Rosneft $600,000. Sannolikt rör det sig om betydligt större belopp som man får. Men man kan ju få bonus till exempel vid sidan av. Och en av de mest absurda sakerna nu är Lord Barker i brittiska överhuset. Han är officiellt styrelseordförande i Alekte Ripaskas företag EN Plus, som är holdingbolag för Rosal. Och efter att Lord Barker lyckats förhandla med US Treasury om att få bort EN Plus och Rosal från amerikansk sanktionering, så fick han ett bonus från Deripaska om $4 miljoner. Och han sitter som lagstiftare. Jag var och talade i brittiska parlamentet för en månad sedan. Och diskussionen där handlar om att man ska tvinga parlamentsledamöter att deklarera om de har några utländska inkomster. Inte att de inte ska få ha dem. Alltså om de är betalda av utländska bolag. Så att det här är rätt hårresande. Att, mitt intryck är att Storbritannien is bought and paid for. När det gäller den här verksamheten. I USA nu är det en stor strid för att man ska gå emot de anonyma bolagen. Och de som driver det är de amerikanska bankerna. Som är trötta på att betala så mycket för compliance. Och de vill få ner sin kostnad. De som står emot dem är det amerikanska advokatförbundet. Som tycker det är rätt bra för deras verksamhet att man har alla de här konstiga bolagen. Vi måste snart sluta här, för man blir bara mer och mer deprimerad. Så att, men, en sista fråga. Eller förlåt, är det ytterligare någon som vill ha någon fråga? Så, varsågod. Jag jobbar på Uppdrag granskning SVT och har jobbat med offshorebolag de senaste 10 åren. Många av de här avslöjandena kommer ju från journalister och medier. Och du beskriver hur det här flödet är en säkerhetspolitisk risk. Och då tänker jag, eftersom jag vet hur jävla svårt det är att kartlägga de här, vilka organ sitter på informationen? Vem gör riktig underrättelseverksamhet i en väldigt svår tillgånglig terräng? Nej.
Nej, men det är mycket imponerande arbete som ni har gjort. Jag har varit intervjuad av en av dina kollegor i det här. Jag blir mycket imponerad av hur mycket kunskap ni har. Men svaret är, för det första, är om vi tar vad som skett inom Ryssland. Hoppas jag nämnde Vladimir Milov och Boris Nemtsov. De kom med den första stora studien 2008. Och sen gjorde Nemtsov med olika medförfattare åtskilliga andra. Det är då en oppositionsperson som kan substansen, men det är rätt ovanligt. I allmänhet så är det just journalister. Så att vi har nu, den stora boken är Oliver Bullocks Moneyland, som går igenom det. Vi ser samtidigt att Bill Browder, han som drivit igenom Magnitsky-listan, han har då, verkar det som, följt varje dollar från de här 230 miljoner dollar som stals från det ryska skatteväsendet. Utav ett antal officiella, och 50-tal av dem har nu sanktionerats av USA enligt Magnitsky-lagen som Bill Browder har drivit igenom. Så han har lyckats följa upp det här, och han har väl ett dussin personer som undersöker det här på hans bekostnad. Alltså, varför inte underrättelsetjänsten? På grund av att de inte förstår att det är ett hot. Så att vad jag försöker göra, det är att väcka uppmärksamheten. Men annars är det brittiska journalister framförallt som har drivit fram det. Ben Judah, Luke Harding, Edward Lucas, bortsett från Oliver Bullock. Så det är journalisterna, och ni har gjort ett väldigt viktigt och gott jobb här i Sverige när det gäller de här sakerna. Sen så har vi Panama Papers och andra. Så att det är de här organisationerna, OCCRP och vad heter det, ICIJ. Så att det finns då olika journalistiska organisationer, och det är då baserat på dokumentutsläpp. Så att Panama Papers, jag menar, man läser den boken av de två Obermeier som var bakom det. Det visar hur det går till. Och intelligence agencies har icke fått det uppdraget. Intelligence agencies har så här: nu tittar vi efter detta. Vi har mängder med information. Information betyder ingenting om man inte analyserar det. Och de har inte haft den orienteringen. Man har nu varit fokuserad helt på islamistisk terrorism. Och har inte brytt sig om organiserad brottslighet på samma sätt. Så man gjorde mer av detta före 2001. Och 2001 så flyttar man resurserna från Ryssland och fokuserar på islam. Så vad jag försöker göra är väcka uppmärksamheten i ett par av de här ryska amerikanska sanktionsförslagen, Deter och Daska, så är det att man ska be intelligence agencies om att finna ut hur mycket Putins network är. Vad jag försöker göra på att se strömmarna komma ut. Men jag kan inte konstatera var de finns. Andra än bitar som man kan läsa på Russian Forbes. Sen kanske man, för att börja gå mot avslutningen här. Det är väl också så allt för sent som man har börjat inse att detta är inte bara bilhandlare som tvättar pengar, eller brottslingar som tvättar pengar, eller organiserad brottslighet som tvättar pengar, utan att det är, och inte bara skumma människor i Ryssland som får ut pengar, utan att detta är ett säkerhetspolitiskt hot. Och då, som jag upplever det, så är det ändå så att även om underrättelsetjänster, bankinspektion och finanspoliser har sett sina små delar av det, så är de väldigt nationellt begränsade, därför att det är just områden som är kringgärdade av sekretess, när det gäller banksekretess, man kan inte föra det mellan banker hur som helst och så vidare. Och jag är normalt mot att man ska lösa problem genom att ha stora europeiska myndigheter, men om det är någonting som jag tror att Europeiska unionen behöver ha, så är det en gemensam europeisk myndighet som också kan fånga upp vad nationella underrättelsetjänster och bankinspektioner, finanspoliser kan göra. Detta var inte den gladaste stunden man kunde ha en fredag eftermiddag, men
en mängd olika fakta och kunskaper som vi behöver smälta. Och man kan smälta genom att införskaffa Anders bok, som jag tror man kan dessutom göra genom ett förmånligt pris i någon form här utanför, eller hur man nu än gör. Men det är då väldigt viktigt att man betalar med vita pengar. Tack så mycket för idag, och tack till Anders. Tack. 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 Tack.